Så, nu har vi varit och fiskat krabbor och nu äter vi glass. Är det gott? Ja. Det var den godaste glass pappa ätit på länge. Fast jag bara smakade en liten bit. Ska ni vinka till mamma? Säg hej. Hej! Saknar ni mamma? Flick. Flicke! Ja. Flicke! Saknar ni mamma? Ja. Mamma kommer snart.